Det är Elise! Och jag är jättehype, för bakom mig står två klädesdelar, ja tre. Och det här är en av mina absoluta topp 5 IRL-hästar. Och de har kommit till Jorvik äntligen. Det jag hade hoppats på, jag har ju läst nyheterna. Det jag hade hoppats på var ju en Budweiser Clydesdale. Alltså lite såhär rödbrun med svart man och svans. Eller i alla fall mörkbrun. Och sen vita höga strumpor med svarta knän. Men det här är ju bara första omgången av Clydesdale. Oj, man ska inte springa med hästarna. Och alltså jag är så jäkla starstruck. Hej söte! Men ju kolla. Åh, gos. Den ser så snäll ut. Och jättehårig. Men gud. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag kommer köpa. Absolut. Det blir säkert allihopa. Åh, men kolla. Här tar ju någon med sig tjejerhästen i. Clydesdalen. Excuse you, lady. Excuse you. Move your butt. I will ignore you. Men de verkar vara i samma storlek. Du, jag vill inte att du står i Clydesdale när jag står här. Så att, hej då, Sita. Boop. Alltså, jag vet inte. Jag vill inte köpa hästar. Alltså flera på en gång, utan jag vill levla en, fokusera på en och sen köpa liksom så. Och här har vi ju den hästen för att få pinta. Gud, den här var jättesöt. Titta vilka snälla ögon. Åh, pussmulen. Alltså, vilken ska jag börja med? Undrar varför jag kollar under magen så... Men jag gillar att göra det. Man kan se många fel genom att göra så. Men de är ju så fina allihopa. Jag tror faktiskt jag börjar med den här. Clydesdale är en motsägelsefull ras som har sin rötter i Skottland och fick sitt namn efter floden Clyde och dess dal. Genom historien har Clydesdale-hästar varit ovärderliga kompanjoner, både som trumhästar åt brittiska armén och outtröttliga hjälpredor vid bosättningen av Australien. Eftersom arbetshästar har ersatts av maskiner inom de flesta områden så föds dagens Clydesdale-hästar upp för uppvisning och som pålitliga överraskande eleganta ridhästar. Ursprungligen hade Clydesdale-hästar en blygsam höjd på runt 150 cm. Nu räknas det som en av de högsta raserna på över 1,80 cm och några hästar har slagit rekord med sin storlek. Ja, men de är ju lite som tjejerhäst. Då. Deras siluett definieras av långa ben, hög manghöjd och markant hovskägg på underbenen. Clydesdale-hästens långa lyxiga hovskägg är vanligt bland de flesta arbetshästarna och utmärks ofta av vita bentecken. Clydesdale-hästen är en fluffig kompanjon med ett gott hjärta och ett ivrigt sinnelag. Om du letar efter en imponerande men samtidigt elegant uppvisningshäst så är Clydesdale-hästen något utöver det vanliga. Utöver. Alltså jag... Åh! Det är så söt. Det skriker i öronen, men i alla fall. Oh my god, vilken ska jag börja med? Ska jag ha den i Fort Pinta? Nej. Jag sa ju att jag skulle ha den här. Känns som många kommer ha den. Men bry dig inte, Elise. This is your horse. Och det här med namn. Jag har inget förberett. Emma Shorter och jag sa att vi skulle göra någon challenge någon gång. Att vi skulle köpa varandra hästar. Och sen ska vi trycka på köp häst. Och sen slumpa fram. Så då hade den här hästen fått heta Lion Way. Peace Cherry, Caramel Phantom, Brilliant Cloud.
still. Oh my god. Alltså ni förstår inte hur ni ser, alltså jag kan inte ens prata, jag blir så exalterad. Oh my god. Jag köpte Clydesdale. Gud vad jag skriker, men jag är jätte... Och hörde ni hästen? Det kanske är för lågt. Nu, Roxanne, får du lugna ner dig. Jag är så jättepepp på att få träffa sin nya kompis. Poporbe. Nu lugnar vi ner oss. Och jag och mina hästar är så pass uppfostrade att jag kan ha dem i stallgången. Den här tomten fick man förra julen. Förra. Någon gång. Jag har inte sett den i år faktiskt. Så. Namn, ras, level. Poporp. Hej! Hej! Jag klappar dig. Åh, gose! Alltså, ni för... Nej, men gud. Åh! Jag är jättekär. Ska vi ta... Oj, osynlig trends. Jag säger, det är svårt att säga hur den rör sig, men... Oj, vad gör du? Okej, men lite så här halvtypiskt att de lyfter... Jag vill inte att du ska stå och frysa. Du är ju köldtålig för sig. Nej men, nosar du på golvet? Ja. Nu får du lugna ner dig, Imperius. Jag tror Imperius vill hälsa på den nya hästen. Men gud, titta. Alltså, jag är så förälskad i den här hästen. Här. Uff. Det blir riktigt sura miner här. Oj. Kan få hälsa genom gallret, det känner jag kanske säkrast. Oj. Okej, men vi kör med... Jag kommer tillbaka när jag har gjort en outfit som jag... Ja, men vill ha på Poporb. Poporb. Så vi hörs snart! Då var jag och Poporb klara. Och det är bara att ge sig ut och levla. Men jag tänkte att jag ska visa gångarterna lite. Så att... Duktig Roxanne! Du rymmer inte. Så då. ja. De har ju verkligen kört det här med att de ska lyfta på benen när de går. Och ja. Det känns som att bakbenen hänger med relativt bra i alla fall. Jag ser inget direkt fel alls. Självklart så är Francis med i sadelväskan. Ta traven då. Ja, de har väl det här... När de drar hästvagnarna så lyfter de gärna benen lite extra. Sen... Oj! Säg inget till Dr. Numu. Hänvisa inte till den här videon för Dr. Numu. Okej, okay, men ja. Ja. Men jag tycker det är okej. Okay. Galoppen. Oj, vad det här påminner om nordsvenskan.
Och där känns det som att ena bakbenet inte hänger med. Det är liksom, i vissa vinklar så ser det okej ut. Kom igen, Bobbor. Måste ge dig ett propert smeknamn. Men vad jag gillar, om man kollar på huvudet, nu är det liksom så här, ja, men den är uppe, öronen framåt. Den går framåt. Travar. Han har samma höjd, men är liksom ändå framåt. Galoppen sänker sig lite, sträcker på nacken. I like. Tyglarna går inte in i halsen än. Nu, precis. Okej, jag kan definitivt leva med det här. Än snabbare. Han sträcker lite mer på huvudet. Det här såg ju lite lurt ut. Än snabbare. Hoppa. Det här känns som bakbenen inte riktigt hänger med. Och snabbaste som går. Just nu i alla fall. Alltså jag älskar att höra när hästen flåsar. När man har kameran här. Men det här såg ju... Oj! Alltså, jag är nöjd. Kommer definitivt köpa alla Clydesdale som Star Stable kommer släppa. Det är ett krav jag har på mig själv. Förut var det tjejerhästen, men nu blir det Clydesdale. Svansen känns lite stel. Åh, jag skulle vilja ta bild nu när alla tre är här. Åh! Okej. Okay. Så, oh my god, kolla in svansen då. Oj, men du, lilla rumpan. Kolla. Den blir ju liksom... Åh! Oh, just det, de ändrar ju knopparna så det är samma som på starttesten. Åh, du är ju fin! Kom igen. Nej, men hade den... Den har ju lite päls att göra. Okej, här är bara svansen då. Och man kan inte välja färg, antar jag. Nej. Du kommer få ha original ett tag. Tills jag känner att det är liksom... Tills jag vant in mig vid att ha själva hästen, så att säga. Men jag är superduper nöjd. Oj. Ja. Alltså. Duff. I love it. Duff. Kanske lite dumt ställa så här för det kommer folk. Men jag tittar. Goose! Ah, jag dör! Åh, men gud, titta! Alltså, ni förstår inte hur hype är. Eller jag hoppas att det liksom... För jag har märkt att om man är exalterad så här utanför spelet och sen spelar in... Alltså, mikrofonen tar ju bort all den här hypen utan det låter som man är typ så här... Bara som ett jäkla... Hormonsträck, tänkte jag säga. Åh, titta! Åh, nej. Hon förstörde. Attans. De travade liksom i takt. Eller det såg ut som de gjorde det i alla fall. Men titta! Han är jättesöt. Nu muppade min karaktär och säger, men jag kollar, fokusen är ju på hästen. Åh, oh my god! Jag är så kär. Alltså, du förstår inte. Alltså. Tack för att du kollade på den här videon. Jag ska försöka lugna ner mig och sluta få så hype. Alltså, nej. Så söt. Jag förstår inte. Eller ni förstår inte. Jag är så kär i den här hästen. Alltså. Titta, så söt.
Mamma, kom igen, vi springer. Finaste hästrasen på väldigt länge. Tack för att ni kollat och ha en så bra jul som ni bara kan. Jag hoppas att ni får en god fortsättning, ett bra 2019. Och jag hoppas ni får snö på julafton. Och jag hoppas att ni är lika exalterade över den här hästrasen som jag är. Vi hörs, hejdå, ta hand om er, bye!